ingen aning. Orkar ni med ett programförslag som vi strök till så kommer det här i så fall. Gäster som äter rester, varsågod. Välkomna ska ni vara gott folk till en helt ny programserie här i Kanal och Karl som heter Gäster som äter rester. Hur gammal skit kan vi egentligen lura på våra gäster som kommer att hälsa på? Här är jag på mitt eget landställe i Skeppland alldeles utanför Göteborg. Och här är kylskåpet som vi stängde igen i somras, alltså den 19 juli stängde vi oss. Har vi inte öppnat det förrän nu? Och då ska vi se vad vi har för grejer här. Här är äppelmos som gick ut faktiskt i maj. Vi ska titta om det funkar. Ja, det luktar gott. Ska vi se om det... Det blir ju... Det smakar ju, även om det är lite mögel i den, så smakar det ju mögel ända ner i botten. Så det där måste ju värmas upp rejält. Här har vi musslor. Det är ju det farligaste egentligen. Det vet ju alla människor. Det är ju livsfarligt att ge. Då ska man ju inte ge människor som man vill ska komma tillbaka och kan anklaga. Utan musslor, det ska man ju ge människor, vänner och sånt. Eller vänner, det är ju bekanta som bara är hälsa på någon gång emellanåt. Här har vi hummus. Exempelvis 2 år gammal hummus som jag ska... Den stängde jag med en gång. Jävlar vad det doftar i det. Vilken jävla stank. Herregud. Åh, fy fan.